Nu är jag på Essingeskolan i Stockholm. Och ja, vem är du? Ja, vem är jag? Susanne Dybeck, rektor på Klasstorp Essingeskolor. Och jag har precis varit med här om en introduktion som du har gjort för föräldrar och barn. Och vad är det du har presenterat? Ja, vi har presenterat våran schack och matteinriktning. Vi är en skolenhet, Klasstorp Essinge. Klasstorp är F till 3 skola och Essingeskolan är då F till 6. Och vi vill ju locka självklart våra blivande årskurs 4-elever från Klasstorp att det ska bli det självklara valet att komma hit till Essingeskolan. Det här med schackmatte, hur föddes den idén att ha det som inriktning på skolan? Ja, det är så att jag är ganska ny här som rektor. Jag började i augusti. Innan dess så kände jag inte alls till Essingeskolan eller Klasstorpsskolan, så att jag gick in på hemsidan och lusläste allt vad jag kom åt. Och fångades utav blogginlägg och YouTube-klipp om just matte och schackinriktningen. En fantastisk lärare såg jag direkt, Maria, som var en riktig inspiratör för matte, schack och elever som intervjuade och berättade om vad schack och matte, eller schack som metod, vad det hade gett dem i resultat i matten. Och jag blev jätteimponerad. Så att innan jag ens började här så var jag väldigt, väldigt stolt och kände att wow, ska jag få vara rektor för den här skolan? Och så började jag och möttes utav den första jag kände igen var ju Maria och högg tag i henne och sa att dig har jag sett film på. Och man såg på hela henne att hon brann för det här och hon har inspirerat mig. Och när jag har pratat med eleverna så känner jag att det här är helt rätt för deras framtid. Okej, men vad är det ni har gjort här nu då? Hur har ni organiserat det och vad är det ni vill uppnå? Vi organiserar det så att vi har en breddmatte på eftermiddagarna efter skoltid. Vi har schack på schemat. Och utanför skoltid så har jag tror att det är upp mot 80 elever frivilligt som har anmält sig till att fördjupa sig och bredda sig inom matematik utifrån schack. Vi vill uppnå kreativa, riktiga entreprenörer. Vi tänker att samhället framöver behöver ha kreativa människor och en god självkänsla och en tro på sina egna förmågor. Att tänka nytt och tänka om och möta den stora världen där ute. Och det kan schack göra. Absolut, det tror jag. Härligt. Och vad är nu här nästa steg då? Vad kommer att hända här framöver då? Hur ser du utvecklingen om du säger lite? Nästa steg är att bredda matte och schack ner till förskoleklass och till årskurs 3 och även implementera det på fritids. Även på Klasstorp. Hela enheten ska utvecklas i det här. Vi vill ha kreativa, självständiga elever. Det är vårt mål. Och då är det faktiskt så att vi i Sveriges Schackförbund, vi är ju med här lite grann också. Och för ni är lite i våran testskola. Så det är också därför jag är här. För att vara ett stöd. Precis. Om det behövs. Vi får Ja, se. det gör det. Tack ska du ha. Tack.